Hejsan, Stefan här på Olsson Parts. Hallå, det här var Tommy på Olsson Parts. Idag ska vi ta och byta motorvärmare på den här BM 2654. Och då byter vi givetvis kylarvätskan också. Men innan vi börjar med det så ska Stefan säga några ord om vårt sortiment. Ja, när det kommer just till värmare och värmarprodukter så finns det ju en hel del att välja på. Och den här då, så kommer vi sätta en blockvärmare i motorblocket. Men det finns ju även universalvärmare som vi kallar dem. Som man mer eller mindre sätter på någonstans på kylsystemet på en slang. Eller så finns det de som är för lite grövre slangar, slangvärmare. Och som oftast bara sitter i en bottenslang eller liknande. Och där är en slangvärmare där från Defa eller Calix är det här då. Så det kommer ifrån båda. Sen så finns det ju många andra roliga grejer man kan koppla på systemet. Så som laddare och kupévärmare till exempel. Om man vill ha frost- och snöfritt på rutor och ett välladdat batteri. Och det finns färdiga kabelsatser också. Både för inkoppling av värmarna och för att få uttag till hytt och så. Och sen så finns det även tankvärmare som kan vara bra på en del entreprenadfordon med hydraultankar. Ja. Till exempel. Och den täcker en viss mängd olja. Då. Så har man mycket olja eller en stor tank så sätter man oftast flera sådana. Ja, det är väl det lite vad de har. Det finns även någon universalvärmare med inbyggd cirkulationspunkt. Men alltså de andra universalerna ska man tänka på kanske att sätta i botten av systemet så att de alltid har vatten och sen också det blir en självcirkulation av värmen då. Det är väl det vi har. När man väljer universalvärmare då ska man väl tänka på kylsystemets volym också. Ja, de är anpassade så lite efter det. Effekten är anpassad efter hur många liter kylarvätska det finns i systemet. Ja, just det. Motorvärmaren som vi ska använda på den här traktorn, den har ju en gängad anslutning som håller fast den i motorblocket. Och då använder man en plantätning som sitter där. Här kan det ju också vara en helt slät cylindrisk yta och då pressar man ju fast den istället. Men denna har en fattning som går att vrida på i förhållande till värmareelementet. Och det gör ju att man måste hålla det still samtidigt som man skruvar här. Nu börjar det bli dags att påbörja bytet av motorvärmaren här. Och då är det den här blockvärmaren som passar på den här traktorn. Och det första vi behöver göra den helt strömlös så man avskiljer batterierna från systemet. Sen finns det 3 ställen att tappa av kylarvätskan på. Det är på motorblocket här, det är i kylaren och det är i oljekylaren på andra sidan traktorn. Så jag börjar med att gå upp och öppna värmeventilen. Och öppnar man inte den, då kommer inte elementet att tömma sig. Och det vill vi ju byta det i vattnet också. Då ska vi se. Och då gör vi likadant där, att vi öppnar den nippen och tappar ut genom slangen. Det sista avtappningsstället på den här traktorn, det är oljekylaren. Och den pluggen sitter här i botten. Så då är det dags att öppna den också. För att det ska rinna ur lite lättare så tar vi av locket på expansionskärlet här. Lägger det vid sidan om här så länge. Så får det rinna ur alltihop nu. Så där ja, nu har vi tappat av all kylarvätskan och samlat upp det i 2 hinkar. Det kommer vi att lämna in på en återvinningsstation efteråt. Innan vi glömmer det så drar vi åt avtappningskranarna här så att de är stängda när vi ska återfylla sen. Den här typen av blockvärmare är sån att man ska kunna hålla elementdelet still och vrida på sexkantmuttern här. Men när den har suttit här i 30-40 år
då fungerar inte det längre. Då blir man tvungen att förstöra den för att få loss den. Så jag har ju fått såga av kabeln med elementdelen här för att kunna vrida runt värmaren där. Nu ska vi hålla loss resten av blockvärmaren från blocket här, och det är ju nyckel nummer 52, så jag har fått ta fram den stora skiftnyckeln här. Och det här kan ju sitta fast något fruktansvärt. Nu är den loss så att jag kan skruva ur den. Men här kan det vara ganska besvärligt många gånger. Ofta är det ju trångt också. Nu tittar vi in där blockvärmaren har suttit. Och jag vet inte om ni kan se det, men det här blocket är väldigt rent och fint inuti. Så är inte fallet alla gånger. Det är ju den här delen som ska kunna rotera i förhållande till muttern, eller tvärtom, muttern ska kunna rotera i förhållande till den. Nu kunde den ju inte det för den var fastrostad. Och då var jag ju tvungen att vrida av elementdelen, den här biten som sitter inuti motorn, och helt enkelt förstöra den för att få ut den här klumpen. Kabeln som ska anslutas i värmardelen här, den har i andra änden också en fattning för jordning. Och den måste anslutas i chassit eller i karossen. Nu sitter värmardelen på plats här med kabeln ansluten. Och här borta har vi anslutit jordpunkten. Så den är ju i kontakt med själva motorblocket. Då har vi kommit fram till själva påfyllningen. Och värt att nämna är väl också det att det finns ju, i vissa fall det är riktigt nedskitat i systemet och så finns det ju även kylarrensning man kan köra emellan då. För att bättra på renligheten i kylsystemet. Och är det som på den här att det är rent som tusan så är det bara på med ny glykol och vatten. Och vi har valt en modern glykol med så kallad OAT-teknik. Vilket funkar bra även i gamla motorer. Och vi blandar det med batterivatten eller avjoniserat vatten också för att inte smutsa ner glykolen eller kyla vattnet med en gång med eventuella skräp som man kan ha, järnhalt eller sånt som finns i vanligt kranvatten ibland. Och 50% är väl att rekommendera blandningshalt. Då blandar vi. Yes. Så, då ska vi gå upp och hälla på. Nu fyller vi på systemet med vår 50-procentiga blandning. Och eftersom det är ett expansionskärl här så ska ju nivån ligga mellan min och max. Den här delen som vi sen ska sätta kontakten till vägguttaget på, den kan fästas på ett par olika sätt. Antingen en bygel som följer med i monteringssatsen eller genom plåten och sitta med en mutter på baksidan. Så det finns två sätt att göra det på. Kom ihåg att fylla upp kylsystemet innan ni testar att stoppa i vägguttaget. Annars kommer inte elementet att hålla länge. Ja, då säger vi hej då. Ja, hej då.